Hej allesammans och välkomna till en ny ish adventskalenderöppning. Det här är ett julkit som jag öppnar varje år för att den innefattar några av mina absolut mest favoritprodukter i hela världen. Det är Estée Lauder's Blockbuster Kit och jag är mycket taggad på att öppna den. Det är inte riktigt en adventskalender, men det är ett julkit och den är alltid enormt bra. I år så kostar den lite mer än vad den har gjort tidigare, eller? Oavsett så brukar det dyka upp kanske en rabattkod eller två på de här om man har lite tur. Vissa år så säljer de slut så här fort och vissa år så kan man vänta ute lite på en rabattkod. Men anledningen till varför jag älskar den så himla mycket är för att Estée Lauder's Advanced Night Repair är en av mina mest älskade hudvårdsprodukter någonsin. Det är ett fuktserum som också ger otroligt mycket lyster och så vidare som är dyrt. Och den finns alltid, eller den brukar i alla fall alltid, vi får se om de har switched it up to this year. De har alltid den i fullstorlek i den här och bara den kostar skitmycket. Så det brukar liksom vara halva värdet på hela boxen. Och sen så har ju de mycket mycket mer produkter i den här givetvis. Så här ser den ut i år, det är en necessär med två stycken fack. Vi ska se här. Oj, det ligger något här ute. Okej, här ute i alla fall så är det lite fack, jättegulligt. Ska vi börja med att öppna de här då, som var i ytterfacket. Jag länkar den här redan för. Jag länkar den kanske till och med på flera ställen om ni är sugna på att handla. Om ni vill ha det jättegärna så vänta inte för mycket med att köpa det, är mitt tips. För som sagt, vissa år så säljer de slut på en vecka och sen ser vi det aldrig igen. Och vissa år så finns de kvar ända till Black Friday. Så jag hade inte väntat om ni vet att ni verkligen vill ha en. Däremot så hade jag hållit utkik uppe sen om det här finns på rabatt. För det brukar ingå eftersom det inte är en renodlad adventskalender liksom. Okej, nu öppnar vi vad det här är. Oh, det första är faktiskt en av Estée Lauder's favorit, eller en av mina favoritprodukter från Estée Lauder. Den här är med i stort sett varje år. Det är Estée Lauder's Sumptuous Extreme Lash Multiplying Volume Mascara. Jag älskar den här mascaran. Anledningen till att jag inte har den så ofta är att jag tycker inte, alltså jag älskar den och tycker den är svinbra, men den är inte så mycket bättre än billigare mascaror att prislappen blir värt det. Förstår ni vad jag menar? Men i ett sånt här value kit då, så jag inte behöver betala fullstorlekspris, så använder jag den mer än gärna. Absolut ljuvlig och så himla bra. Den heter som sagt Sumptuous Extreme och den är jättebra. Jag har faktiskt en sån här liten nere öppen just nu, jag använde den igår bara. För att den kom i en liten adventskalender, eller jag vet inte vilken det var, men den kom en mini i någon adventskalender. Och den här är verkligen, precis som det står, sumptuous. Nej men den är så bra, älskar denna mascara, glad att den är med. Sen har ju då de här alltid någon typ av palett och det är ju obviously en palett i den här. Oh, it's so pretty! Det är alltid limiterade förpackningar i de här. Men många av ögonskuggorna kan ni hitta i Estée Lauder's permanenta sortiment. Oj, det är en häst i år! Det är fem stycken matta skuggor och en skimrig i år. Och den här heter då Celestial Glam och den här är jättefin! Det är tryckt på dem, det är stjärnor, det här är den som är skimrig, den enda som är, oh, nu börjar jag, så kommer jag snart att nysa, jag vet inte om den är skimrig eller satin. De här testar jag också oftast i en video, om ni vill se en video så testar jag dem jättegärna. Jag brukar göra det nästan varje år, om inte här på YouTube så på Instagram eller så. Men det är den skimriga då och sen är det matta och den här har en häst ingraverat. Jättefin, den här känns också mycket lyxigare och vettigare än några av dem jag fått genom åren har varit jäkligt billig plast du vet, så att den här bara, du vet, flyger av. Den här heter i alla fall Celestial Glam. Två fullstorlekar och om inte jag missminner mig så brukar det vara 7 eller 8 fullstorlekar i den här. Så lilla facket på utsidan, färdig. Det här är så söt i år för övrigt. Oh! Med velvet grejen. Det är en, oh. Jag kommer bara, de sitter fast i en grej här i, de är inte inslagna för det är ju ett julkit. Jag ska visa er, i den första så är det också någonting som vi nästan alltid får. Och det här är samma sak som mascaran, jag älskar den här men jag vet inte om jag tycker att den är bra. Eller den är inte så pass mycket bättre än den billigare produkten att jag väljer den här. Men det här är Estée Lauder's Gentle Eye Makeup Remover. Och den tar verkligen bort allt smink, om du har flytande läppstift, det är sån här riktigt irriterande som inte vill försvinna. Mascararester och sånt, oh! Eller som jag du vet har jättemycket vax i brynen och sånt där. Älskar, den här tar bort allting. Bomullspad, eller en, det behöver inte vara, alltså det kan vara såna återanvändningsbara, en liten handduk, whatever. Hålla emot, svep försiktigt bort, tar bort allt. Och den här är jättebra, men jag betalar sällan fullpris för den just för att jag väntar på såna här gånger. 100% en spara för mig också, den är så himla ljuvlig och
full storlek. Okej. Okay. Jag kan spoila för mig själv. Åh, vad mycket nytt det var i år. Okej. Okay. Nästa produkt som jag absolut älskar. Det är inte en full storlek. Det här är nog en halvstorlek. 15 ml. Och det här är Revitalizing Supreme Plus. Det här är typ deras anti-age-serie. Och det här har ju varit också liksom en av mina... Alltså jag har använt så många burkar utav den här. Och den är så himla bra. Alltså den är jätterik och fyllig utan att vara för oljig och fet. Den sitter också enormt fint under smink. Och det här är en sån här produkt, du vet, som jag har använt i mitt makeupartist, alltså mitt professionella makeupartist-kit när jag har sminkat andra människor och så. Den är absolut ljuvlig. Älskar. För några år sedan fick vi den här i fullstorlek. Nu har vi fått den i 15 mil. Med det sagt så är ju de flesta sakerna i fullstorlek. Allt behöver inte riktigt vara det. But it's lovely. En produkt som vi däremot har fått, oh det är en ny produkt här som jag har sett innan. En produkt däremot som är i fullstorlek och som jag också älskar är Advanced Night Repair Eye. Oh my god, är det inte? Jo, oh my god. Det här är alltså Advanced Night Repair ögonkrämen och jag älskar hela den här serien. Jag vet att många säger att det bara är så här en glorifierad hyaluronic acid serie. Men alltså det här är typ... Min hud älskar allting med den här. Den är precis rätt balans av lystrig utan att vara oljig, återfuktande utan att vara för fet, men ändå rik nog att min torra hud får allt som den behöver. Den här ögonkrämen är också absolut ljuvlig. Den, alltså Night Repair obviously ska du ha över natten, men de här, alla produkterna är ljuvliga under smink. Absolut fantastisk. Jag tror att jag kommer behålla i stort sett allting ur den här. Det är verkligen därför jag köper den, för den är absolut ljuvlig. Och låt oss prata om the star of the show. Det här är Estée Lauder's Advanced Night Repair. Och det här är då serumet som jag pratat om. Den här kan man använda både dagtid och kvällstid. Det är huvudsakligen ett fuktserum, men den har ju också betydligt mer grejer i sig än det. Och vi var allihopa oroliga för kanske 3 år sedan. Jag har kanske använt den här i 6 år. För kanske 3 år sedan. Jag måste ha använt den längre, du vet, tiden går så jävla fort. För kanske 3 år sedan i alla fall. Låt mig säga det en gång till. För ungefär 3 år sedan. Jag vet inte ungefär, du är tidsblind som jag vet inte vad. Lyssna aldrig på mig när jag säger nyss eller för en vecka sedan eller för ett år sedan. Jag har ingen uppfattning. Det kan ha hänt igår, det kan ha hänt när jag var 12. Ingen tidsuppfattning. Men då omformulerade Estée Lauder den här. Och vi var allihopa quaking in our boots. Men om möjligt, och det händer aldrig vid omformuleringar, så har de gjort den här ännu bättre. Den här är så himla bra. Lätt ett topp 3 serum genom åren för mig någonsin. Och jag köper alltid det här kittet för att jag gillar jättemycket av produkterna, men jag avgudar denna och unnar mig alltid den här på grund av att det är 30 ml. 30 ml kostar ganska mycket. Och tillsammans med de andra grejerna så tycker jag att det blir ett sånt jävla sjukt bra value. Hur driver jag? Åh nej, nu släckte jag också lamporna. Tycker ni att det var bra? Tycker ni? Oj, nu blinkade. Jag åkte ner en kalender på den här. Oj, oj. Så. Blup, blup. Du åkte ner en adventskalender på elknappen. Hur mår ni? Blev ni rädda? Ni tänkte, nu gick elen. Hur som helst, absolut ljuvlig. Och då tänker ni, det där kunde Margareta klippa bort. No. Vi har fått 2 stycken läppstift. Och det får vi också nästan alltid. Och de här är ju då som ni ser limiterade för just den här. Eller läppstiften kanske finns, men de är limiterade förpackningarna. Limited edition lipstick. Och det här är Saturn Rain. Oj, kolla vad fin. Alltså kolla på läppstiftet. Lägg av, vilken fint. Ser att den är liksom texturiserad. Det är en häst, det är en måne, det är en stor stjärna. Och det är en stjärna på toppen. Oh my goodness. Jättefin färg verkligen. Saturn Rain. Och sen har vi då en till och den heter Starlet Red. Samma ser nu intryck på läppstiftet liksom. Oj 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 vad fin. Oj oj oj. Och det här är jättefin, och då menar jag jättefin varm röd. Det är min favorittyp av röd, det är så riktigt sexig röd. Och det här är 2 stycken fullstorleks läppstift vill jag säga. Jag vet inte, de kostar 400 spänn styck om du köper dem styckvis. Det är sjukt bra. Otroligt lyxigt också. Åh! Oh, älskar! Okej, okay. Kan vi prata om nyheten? Jag har aldrig sett den här innan.
Och den här är kanske en halvstorlek, det är 75 ml. Det här är nog inte riktigt en fullstorlek, men det här är alltså Estée Lauder's Advanced Night Cleansing Gel med 15 aminosyror i sig. Jag har aldrig sett den här innan, den här ska åka in i mitt badrumsskåp nu. Oh. Precis som de flesta lyxmärkena, du vet, Dior, Chanel, Estée Lauder och så vidare, så är ju hudvården parfymerad, så är du väldigt känslig mot parfym så hade jag inte använt dem. Jag är inte så känslig, jag har aldrig hört någon sådär på rak arm fått en allergisk reaktion på grund av parfymerna i de här liksom. Men gud vad roligt, en helt ny produkt som jag aldrig sett innan ens. Cleansing gel. Vad har vi mer då? Vi har ju då 3 stycken saker kvar. Oj då, den här kommer aldrig att gå att få upp. Var är min lilla spatel? Ja. Det är en fullstorlek läpppenna. Inte brukar vi få det eller? Det är deras Double Wear 24 Hour Stay In Place Lip Liner i 018 eller 18 Red. Och den här kommer ju matcha det där läppstiftet så sjukeligt bra. Alltså de är gjorda för varandra. They are made for each other. Vi måste allihopa kollektivt bestämma att vi ska använda mera röda läppstift. Jag älskar röda läppstift. Det passar alla. And I will fight you about it. Kul med fullstorlek läpppenna. Oklart om jag har testat just den här varianten av Estée Lauder's läpppennor. Jag tror inte att jag har det. Det blir väldigt spännande. Och sen är det 2 stycken saker kvar den här. Och de verkar vara samma fast olika givetvis. Eller ja precis. Samma men olika. Jag ska bara få upp dem härifrån. Det är 2 stycken sjukt fina vill jag säga. Också limiterade paketeringar. Limited edition lipgloss i Ruby Quartz och Divine Plum. Och det är alltså en röd och en mörkare plommon. Och de ser magnifika ut. Wow vad fina. Och jag älskar fina limiterade förpackningarna. Och det hörni är det. Så här är de för övrigt i en kartong. Det är inte en plast. Jag uppskattar det. Estée Lauder, you have listened to us. Och sen så står det då. Precis. Glöm inte bort att det är frampouchen som ligger ögonskuggspaletten då, står det. Någonting som jag direkt tänker på som är stor skillnad, och jag kan inte säga exakt vad som har bytts ut på rak arm. Vi brukar få 2 stycken ögonskuggspaletter, eller 2 stycken paletter i den. Men jag föredrar nog det här när man har lagt ner lite mer krut, för den här känns mycket lyxigare än tidigare på paletten. Och sen så uppskattar jag verkligen att typ allting är i fullstorlek. De enda 2 sakerna som inte är i fullstorlek är Revitalizing och Cleansing Gel. Och de är 2 riktigt bra storlekar. Så jag kan varmt rekommendera den här Blockbuster-kittet. Det här är som sagt en av de bästa julkitten som finns på marknaden. De här är alltid juliga och älskar necessären, den är så gullig. Jag tror att jag har kvar i stort sett alla necessärer ifrån Estée Lauder Blockbusters. De har jag typ i mitt hus, vet. Så en vet att jag har födelsedagskort som jag sparat hela mitt liv typ. Vet att jag har en av de första. Jag vet att jag har klisterlappar och sånt till inslagnings, alltså vet, till paket och sånt i presentgarderoben, för jag har en sån, vet ni. Jag bor i ett stort hus. Och jag i alla fall tycker att det här är en jättefin, så definitivt värt ett kik om ni är sugna. Och som sagt, en av världens bästa serum. Och det lovar jag. Tack för att ni kikade idag, så hoppas jag att ni har en fantastisk dag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!